Varför behöver vi skydda information? Alla organisationer är beroende av information för att kunna utföra sina uppdrag. Informationen finns överallt. Papper, datorer, servrar, USB-minnen, molntjänster i din mobiltelefon, i papperskorgen, på whiteboard och det du själv har i huvudet. Stora mängder information flödar och lagras utanför organisationen. Bristande informationssäkerhet kan ge allvarliga störningar i organisationen. Information kan förvanskas eller förstöras, vilket kan medföra mycket extra arbete för att få tillbaka den senare. Information kan vara svår att nå, eller den kan vara otillgänglig under lång tid, vilket kan medföra att delar eller hela verksamheten stannar upp. I värsta fall kan viktig och känslig information hamna i orätta händer, vilket kan bli väldigt kostsamt och förödande för organisationens förtroende. Vilken information behöver just din organisation för att den ska fungera? Vilken information behöver du göra tillgänglig för andra och hur? Att medvetandegöra vilka risker som finns i er informationshantering är centralt för att lyckas med säkerhetsarbetet. Det är lätt att fokusera på risker som har sitt ursprung utanför organisationen, såsom cyberattacker eller rena olyckor som översvämningar eller avgrävda kablar. Men det är minst lika viktigt att belysa interna risker för att förebygga enkla och onödiga misstag, så att informationen blir kvar i organisationen. Genom att hela tiden arbeta för att medvetandegöra riskerna ökar förmågan att hantera information säkert. Och risken för verksamhetsstörningar minskar. Det är i det vardagliga arbetet som en viktig del av informationssäkerhetsarbetet utförs. Det interna arbetet måste spänna över hela skalan, från att undvika enkla misstag till en välbyggd IT-arkitektur. En av de största utmaningarna är att skydda informationen tillräckligt och utan att medarbetarna upplever att skyddet hindrar dem. Informationssäkerhet behövs för att skydda information, så att endast behöriga personer får ta del av den. Att den är korrekt och går att lita på, och att den finns när den behövs. Genom att arbeta tillsammans med att skydda information skapas förtroende för din organisation.